inne i september månad och det är skolstart för Nike. Hon har börjat i vilken klass? Ettan. Och det är så att vi har obligatorisk skolgång i Sverige så att alla barn ska gå i skolan. Och det innebär att vi måste ha en säker skolgång för våra barn och framförallt våra barn som har diabetes typ 1. I Nikes fall, så vad gör du i skolan? Varför är du i skolan? Lär mig saker. Precis. Och medan du lär dig saker, vem tar hand om din diabetes? Adam, just det. Adam är Nikes assistent. Vi har tur att ha en assistent på plats som hjälper Nike, eller hur? Mm. Ja. Vad brukar Adam göra? Ge mig insulin och mäta mitt blodsocker. Det gör han, ja. Just det. Och så hjälper han dig på lunchen när du ska äta och sånt. För Nike kan ju inte läsa än och du kan inte klockan än och du kan inte räkna kolhydrater än. Allt detta kommer ju Nike lära sig, men inte när man är 7 år gammal. Jag heter Adam och jag är Nikes assistent. Och jag har varit med henne sedan skolstarten för ungefär 3 veckor sedan. Mitt jobb är att se till så att Nika har samma förutsättningar i skolan som de andra barnen. Så jag har koll på hennes diabetes och hon har koll på sitt skolarbete. Jag tycker det är viktigt att man har ett skyddsnät kring våra små barn som har den här diagnosen. Dels i form av oss föräldrar, att vi har den rätta kunskapen, men att personalen har det på skolorna och även att deras vänner är införstådda hur Nike kan må om hon inte ligger rätt i blodsockret. Och om det skulle vara så att den där är en vuxen, att hennes vänner faktiskt vet vem de ska vända sig till och göra om det är en akut situation. Bara att Filippa är på samma skola tycker jag är en trygghet och att hennes vänner alltid har visat ett stort intresse för att lära sig om just den här diagnosen och hur de kan hjälpa till om Nike skulle behöva hjälp. Ingen dag är den andra lik och som exempel på det har vi gårdagen då hon sjönk från 18,8 till 0,7 på mindre än 2 timmar. Nike själv var så upptagen i sin lek så hon kände inte riktigt av att hon är på väg neråt och det är ibland väldigt svårt att se symptomen också. Men när jag såg att Nike hade 0,7 så sa jag till henne att sitta still direkt, sprang och hämtade druvsocker och ett stort glas juice. Såg till så att hon fick i sig allting. Sen satte jag en annan vuxen jämte henne och gick och ringde till Malin och Finn direkt. Svenska skolbarn med diabetes har i en studie visat sig ha lägre medelbetyg i årskurs 9 jämfört med friska jämnåriga ungdomar. Är det verkligen okej? Okay? Ja, Molly vill hjälpa med läxan. Jag är den enda som har diabetes i skolan. Ibland när mitt hjärta dunkar, då känns det väldigt ont. Och mina lärare kan ju inte säga det. Så jag får säga till Adam. Om man inte ligger bra i blodsockervärde så mår man heller inte bra. Så enkelt är det och det har jag sagt tidigare. När Nike inte ligger bra så har hon inte samma inlärningsförmåga som sina jämnåriga. Hon blir tröttare, hon har svårare att koncentrera sig. Det är inte alltid att detta visar sig med yttre symptom. Att hennes hjärta slår eller att hon får dimsyn eller ont i huvudet, det kanske inte man kan se med blotta ögat för den som har okunskap. Men det betyder ju inte att hon inte känner det. Så jag tror detta är en väldigt stor utmaning för personal och i vårt fall för Adam att tolka Nike. Men också att ha förståelsen för att man kanske ibland behöver upprepa sig om Nike inte mår bra. Att man är extra tydlig med henne och har tålamod. Ibland när jag leker buskarna med mina kompisar, då är det rätt bra att ta dem där. Därför tänker om Adam inte ser vad jag gör och jag blir låg så kan kompisarna visa mig vad Adam är. Jag tror att behovet av hjälp ute på förskolor och skolor skiljer sig. Om man går i förskolan så tror jag alla barn behöver hjälp med allt för de är för små för att klara någonting själv. Däremot när man börjar i skolan så tror jag i ettan och i tvåan och kanske till och med trean behöver man hjälp. Men därefter så kommer hjälpbehovet att variera väldigt olika från varje enskilt barn. Vissa är mogna mycket, mycket tidigare än andra. Vissa har ett intresse för sin egen diabetes. Vissa kanske har en mer välinställd diabetes. Det finns många faktorer som gör att deras hjälp varierar. Vi har alltid haft tur när Nika har gått på förskolan och nu när hon börjar skolan så har vi haft rektorer som
direkt har insett att man behöver tillsätta en assistent. För att skolan i detta fallet är så stor att det är helt omöjligt för Nikes fröken att ta hand om 20 spralliga sjuåringar samtidigt som hon ska se efter Nikes diabetes. Det går inte. Det som hände igår får mig verkligen att fundera på alla barnen som inte har assistent och hur säker deras skolmiljö är. I nästa avsnitt så kommer det handla om Nikes kalas!